Välkommen till en aktmeditation med mig, Linda Lilja. Det här är den första av flera i den här aktserien. Och vi börjar med att sätta oss till rätta. Och så tar du ett lite djupare andetag så att du landar i dig själv. Så tar vi och känner in kroppen precis så där som det känns där just nu. Och vi börjar med fötterna. Kan du känna dem mot golvet? Går upp genom benen. Upp till rumpan som vilar mot stolen eller golvet eller hur du nu sitter. Gå vidare upp till ryggen. Hur mycket kan du slappna av i ryggen utan att tappa din fina hållning? Gå upp till huvudet och ansiktet. Och alla de här små fina musklerna som finns där. Var lite extra uppmärksam på käkarna. Kanske biter du ihop dem. Hur känns det i tinningarna just nu? Och kolla så att du inte har någon sån där liten bekymmersrynka mellan ögonbrynen. Så går du ner till axlarna och ser hur du håller dem just nu. De har väl inte åkt upp till öronen. Gå ner genom axlarna till armarna och händerna som vilar i knä. Så flyttar du din uppmärksamhet ner till magen och bröstet. Kan du känna andetaget där? Och hur känns det? Är det som om någonting håller dig tillbaka eller känns det fritt? Och som om du har space kring det. Så hur känns det i din kropp just nu? Se om det är något ställe som känns lite extra och stanna där och uppmärksamma bara det stället. Kanske är du spänd någonstans i kroppen eller kanske har du känningar i ryggen eller en klump i magen eller kanske är det något ställe som bara känns sådär lätt och härligt. Vad vet jag? Och om vi nu låtsas att det dimper ner en utomjording här och undrar hur det känns på det här stället i din kropp just nu. Hur skulle du beskriva det? Var exakt känns det? Var börjar förnimmelsen och var slutar den? Vad har den för struktur? Är den varm eller kall? Känns den likadant överallt eller kanske är den tunnare på kanterna och lite tjockare mitt i? Eller? Vad har den för form?
har den någon färg? Så börjar du andas genom förnimmelsen. In och ut. In och ut. Du behöver inte göra någonting med den. Inte ta bort den. Inte fixa till den. Utan du bara andas genom den. Långa, lugna andetag genom förnimmelsen. Precis som den är just nu. In och ut. Så uppmärksammar du vad som händer när du andas genom den. Vad händer då? Ibland blir känslan starkare. Ibland händer ingenting. Men ganska ofta så smälter den och liksom bara ebbar ut. Det spelar ingen roll. Men hur är det för dig just nu? Så är det som om du ger förnimmelsen lite extra space. Ibland är det som om det blir lite trångt och som om den tar all plats i kroppen. Men det finns mer space även om det kanske inte känns så just nu. Så tänk om du skulle kunna skapa lite utrymme, lite space runt omkring förnimmelsen. Bara andas runt omkring den. Eller tänk att du gör din kropp lite större eller gör på något annat sätt som funkar för dig. Bara ge lite extra space runt omkring förnimmelsen. Och bara låt den få vara där. Du kanske inte alls vill ha den. Eller så kanske du vill att den ska stanna för alltid hos dig. Vad vet jag? Men oavsett om du tycker om den eller inte. Är det okej för dig att den är här just nu? Och om det inte är det okej för dig att du inte vill ha den här? Att du inte vill känna så här som du gör just nu?
kan det få vara så. Kom nu sakta tillbaka igen och ta ett lite djupare andetag. Hur känns det nu? Kan du bara uppmärksamma förnimmelsen? Andas genom den. Ge den space. Och bara tillåta den att få finnas där just nu. Och så tackar du dig själv för den här stunden som du har gett till dig själv.